Dags för andra eftermiddagspasset. Och det som är temat här idag, det är det här, Gunilla Bradley Centrum, som vi strax ska få höra mer om vad det är för någonting. Och också om det samarbete som vi har gått in i, Gunilla Bradley Center, ISC och även e-handelsklustret i Kalmar. Vi är flera aktörer som tillsammans nu bestämmer oss för att så att säga öppna dörrarna till varandra och till varandras medlemmar, så att vi ska kunna tillsammans skapa mera nytta för varandra. ISC har ju sitt ursprung i IT-forskningen, i, om vi får kalla det för det, det nördiga så att säga. Och Gunilla Bradley kommer från affärshållet. Och det som jag tycker är spännande är hur vi ser att vi nu möts i mitten så att säga, för att titta på hur kan vi göra nytta med både affärs- och teknikkunnande i att adressera olika typer av samhällsutmaningar och näringslivets behov och så vidare. Så jag tänker så här att jag lämnar över ordet till dig helt enkelt nu. Och när du har 2 minuter kvar så kommer den här att låta. Mm. Då är det dags för dig att börja och runda av. Ja. Ska vi växla över till PowerPointen här? Ja, ska jag stå här då eller? Ja. Så där, och så är det bara den där Enter-knappen där för att växla. Så tack, Peivak och Gatsi heter jag. Jag ersätter professor Darek Haftor som är projektansvarig, eller ansvarig för Gunilla Bradley Center för digital forskning. Jag kommer ha PowerPoint på engelska, men jag kommer prata svenska så gott jag kan. Jag jobbar som forskare, lektor på Linnéuniversitetet på ekonomiskolan. Disputerade 2009 från Luleå Tekniska Universitet och varit ute i industrin några år innan jag kom tillbaka till akademin. Så vad är GBC eller Gunilla Bradley Center för forskning av digital forskning? Och ja, vad gör vi? Syftet med forskningscentret är att vi ska kunna knyta an olika forskningsplattformar på Linnéuniversitetet och ha någon sorts fakultetsöverskridande samarbete mellan teknik, ekonomi och informatik. Vi har från ekonomiskolan till informatik till bygg och turism och även e-handel, som också ingår i ekonomiskolan i Kalmar. Vår främsta uppdrag är att vi vill sprida kunskap och främst inom digitalisering. Och hur faktiskt den affärsbiten av digitalisering kan påverka företags prestanda. Men dessutom också kunna se skillnaden mellan företag som verkligen banammat digitalisering och företag som vill göra det. Och om verkligen digitalisering leder till en success eller om det är ett tveeggat ont eller hur jag ska uttrycka mig. Men också informera om själva nyttan av digitalisering för policymakers, för de som så att säga tar beslut politiskt men även så att säga i olika forum. Men också företagsledare och givetvis forskare, men även studenter såklart, som är framtiden för samhället. Varför behöver vi Gunilla Bradley Center? Det finns många olika skäl, men jag tänkte först bara, det här är ett exempel som professor Darek brukar visa. För att ge ett exempel har vi företag som General Motors som har funnits över 100 år nu. Och ja, nästan 100 år. Eller vad säger jag? Det är 100 år, va? Ja, det är det. Mm. Och vi har ett företag som heter Tesla Cars. Och det känner ni till säkert nu. Och Tesla har ju nyligen kommit ut med sitt nya, mer ekonomianpassade bil. Där de slog all rekord inom sin industri. Det vill säga icke-fossila bränsledrivande bilar. Eller helt enkelt batteridrivna bilar. Och de kommer nu ta över marknadsandelar. Inte bara från andra batteridrivna bilar. Men också från de traditionella bilmarknaderna. Där allt mer och mer folk så att säga får upp ögonen. Och faktiskt kan se ekonomi i det hela. Och det är, för att relatera till vår forskningscenter, det är vad vi vill så att säga fokusera på.
för att kunna inte bara genom forskningsresultat visa, men även praktiskt visa hur företag kan se ekonomi inom digitaliseringsarbete. Så här ett exempel, ett företag som inte har varit, sedan 2003 har de varit verksamma. De har producerat idag runt 100 000 bilar. Och de har ett marknadsvärde som är högre än 30 miljarder dollar. Och så har vi ett företag som har producerat mer än 10 miljoner bilar. Det är mycket mer än 10 miljoner faktiskt. Och har ett marknadsvärde på lite mer än vad Tesla har. Men 45 miljarder står det här. Och ett marknadsvärde per anställd på 0,24 miljoner, 240 000 dollar. Medan Tesla har på 2,3 miljoner dollar. Och vad beror det på? Det finns en potential. Det finns en potential med just Tesla-bilar. För att de har just banamat digitalisering i sitt kärnverksamhet. Tesla fick efter första modellen som kom ut för inom kommersiell bruk kalla tillbaka bilar för att en av bilarna faktiskt började brinna. Men de kallade inte tillbaka bilarna som i den traditionella bilindustrin. Där, vad de gjorde, så skickade de, uppdaterade de sin enhet via nätet. Där bilarna så att säga kunde höja karossen med några centimeter. Så att det inte blev någon friktion mellan ojämna markytor. Men vi går vidare. Det här är ett exempel på hur digitalisering kan skapa ekonomi. Inte bara i företag som redan finns, men också för företag som vill komma in i en ny marknad. Sen finns det andra exempel där man ser så att säga hur digitalisering leder till stora ekonomiska fördelar för företag inom traditionella industrier. Vi har hotellindustrin, vi har taxiindustrin där världens största taxibolag inte äger en enda taxibil och så vidare. Jag vill också här trycka på, jag fick lite material av Derek igår, och men jag tyckte att det här är också något som jag ville trycka på, eller understryka idag under presentationen. Det är att det här är från Vinnovas hemsida, uppdaterad i början av mars, drygt en månad sedan. Och vi ser att digitalisering är inte någonting som så att säga fokuseras på vissa lärosäten i Sverige, men det är någonting som hela världen börjar få upp ögonen för. Och vi i Sverige har verkligen ett bra hur ska jag säga, grund för digitalisering. Många företag har bra, mycket bra kompetens. Väldigt bra nätverk, men även mycket bra så att säga, understyrd arbete inom digitalisering. Fast man inte egentligen har det i sitt strategiska tänkande direkt. Företag har ju jobbat med digitalisering indirekt, och det är någonting som vi i Sverige kan dra nytta av och ta nästa steg och bli riktigt konkurrenskraftiga jämfört med de större aktörerna i USA och Sydostasien. Så därför så har regeringen och med Vinnova i spetsen satsat stora pengar för digitalisering inom framtida forskning. Ett av deras största så alltså forskningsområden inom kommande 10 åren. Och varför behöver vi GBC? Och här står det att, ja, varför behöver vi? Jo, för att det behövs ny forskning inom digitalisering. Det forskning och kunskap som redan finns är inte så att säga uppdaterat vart industrierna är på väg. Och där tycker vi att vi kan faktiskt hitta synergier från olika industrier, men också från den forskning som sker i, så att säga, i olika forskningscentrar och öar runt omkring, inte bara i Sverige men också i världen. Sen så finns det faktiskt ingen permanent forskningsgrupp eller center i Sverige. Och där ser vi ett stort gap för just varför vi behöver finnas. Och vad gör vi på GBC? Ja, vi driver forskningsprojekt, olika forskningsprojekt inom olika kontext eller så att säga discipliner. Men också så har vi ett viktigt mål att kunna dissemination, sprida vår kunskap inom inte bara forskningsvärlden men också
inom industrin och för andra aktörer. Vi har och vill utöka våra tjänster inom kunna ge förslag och förbättringsverktyg till olika aktörer i industrin. Och vara någon sorts bollplanka för företag som vill initiera eller förbättra sin digitaliseringsarbete. Och givetvis, där jag sitter främst med i det här projektet, i det här centret, är att kunna söka externa medel. Det tycker vi är viktigt, inte bara för Linnéuniversitetet och centret, men även för forskningen inom digitalisering. Det är viktigt för oss att kunna just ta in externa medel för att vi kan frigöra fler forskare som jobbar heltid med det här, eller deltid. Här är ett exempel av forskningsprojekt som är pågående, där vi har seniora forskare och doktorander som jobbar med de här. Jag går inte in detalj, jag kan bara lite kort berätta ett av forskningsprojekten som är knuten till vår forskningscenter via mig, är ett forskningsprojekt med Lund universitet, där vi har blivit finansierade av Handelsutvecklingsrådet, där vi jobbar med företag som jobbar med returprocesser. I projektet finns det 12 olika företag från Hennes & Mauritz, Oriflame till alla de här e-handelsbolagen. Stay Hard och Nelly.com och så vidare. Vad gör vi där? Jo, vi tittar hur företagen jobbar med deras returprocesser. Det är någonting som faktiskt inte många företag har tänkt på eller jobbat på. Och vi tar fram och visar hur faktiskt företagen kan ta tillvara den här biprodukten, det vill säga de här returprocesserna som finns nu för alla företag som säljer produkter via nät. Och jag vet att ni som sitter här har säkert handlat någonting via nätet, och kanske någon av er också även lämnat tillbaka det. Och det är väldigt intressant. Projektet är i slutfas. Vi har som sagt samlat in data från 12 företag, där vi har väldigt kort kan jag berätta att vi har visat att företag kan faktiskt tjäna pengar på returprocesser, istället för att man ska tänka på att det är ett kostnad. Så det, dessutom har vi samlat in data kvantitativt från över 700 konsumenter, där vi också tittar på vad är det som gör att företagen vad är det som gör att konsumenterna skickar tillbaka sina produkter. Och det är någonting som produkterna måste ta vara på. Och så att de kan strategiskt jobba med sin produkt erbjudande i marknaden. Ett annat projekt som jag även är involverad i är mellan Linnéuniversitetet och Luleå Tekniska Universitet, där Kamprad stiftelsen har varit och sponsrat oss med cirka 4 miljoner. Och det projektet är också i slutfasen. I augusti ska den så att säga avslutas. Och där har vi också, det projektet handlar om hur äldre jobbar med ny teknik. Och hur kan ny teknik och digitalisering förbättra livskvaliteten hos äldre. Vad vi har gjort, vi har tittat på hur företag inom högteknologiska industrin tänker på eller bör tänka på när man utvecklar produkter som ska vara anpassade till äldre människor. Det är någonting som många inte tänker på. Och jag vet själv nu efter det här projektet, när jag själv blir äldre, det är då jag börjar tänka på, okej, det här är viktigt för mig när jag blir äldre. Men nu har jag fått möjligheten att faktiskt sätta mig in i den situationen genom att träffa många äldre som är teknikintresserade och faktiskt brinner för den här forskningen. Så att det här är inte bara för de äldre, utan för mig själv också, om några årtionden ska jag sitta där och ska jobba med de här produkterna förhoppningsvis. Och sen så har vi samlat in data från, som sagt, företag och äldre också i det här fallet. Där har vi också tittat från konsumentperspektivet, men också från producentperspektivet. Mycket intressant. Vi har haft seminarier och vi kommer ha seminarier. Och där har vi också visat hur viktigt det är att man behöver inte så att säga anpassa sin produktion eller produktutveckling enbart för att man har ett gruppsegment som är äldre, så att säga. Folk som är över 65 och uppåt. Utan man kan faktiskt med väldigt enkla tilläggstjänster eller tilläggsprodukter förbättra sin produkterbjudande i marknaden. Mm.
för att snabbt gå vidare, det här jag ville faktiskt också visa. Vi har ett nytt projekt som vi håller på att skriva faktiskt i talande stund. Och jag sitter med några forskare från Luleå igen, och det här är ett projekt som vi ska söka från Vinnova. Och det handlar om hur faktiskt digitalisering kan leda till nästa generations produktutveckling. Jag har skrivit några punkter, så vad vi egentligen är ute efter. Olika aktörer i marknaden kräver ju att produkterna ska bli mer innovativa, och att de ska så att säga hela tiden vara anpassade till den ändring som marknaden gör. Och livstiden och livscykeln på produkterna blir ju kortare. Och det ser vi själva när vi konsumerar produkter i vår vardag. Om vi tittar på hur ofta vi behåller våra mobiltelefoner till våra kaffebryggare. Och det ställer stor krav på snabbare produktutveckling. Och därför är det viktigt att den här nya produktutvecklingen blir kundanpassad och kundcentrerad. Och syftet med det här projektet är att vi ska utveckla en blueprint hur företagen inom industrin, inom tillverkningsindustrin kan ha, jag har skrivit next generation product development process, det vill säga vad är nästa generations produktutvecklingsprocess som är driven av hög digitaliseringsnivå. Och det här är jätteintressant. Varför? Jo, för att som jag sa från början av när jag började diskutera det här, det är att många företag har så att säga infrastrukturen för digitalisering, men man tar inte vara på det. Många företag samlar in jättemycket data, big data. Men man samlar in datan och kanske utnyttjar en liten del av den data som man faktiskt tillhandahåller. Det finns andra företag som är jätteduktiga på det. Google är jätteduktig på att verkligen utnyttja det data man samlar in frivilligt eller ofrivilligt från konsumenterna. Men däremot så har vi jättemånga bra företag i Sverige, stora traditionella företag som sitter på jättemycket data och kontinuerligt samlar in data, men inte utnyttjar det här ekonomiska biten och får en sån här edge mot andra konkurrenter genom att utnyttja den här datan som de faktiskt sitter på. Ibland så kommer de med vissa så att säga tilläggstjänster baserat på den data man tillhandahåller, men det finns så mycket mer man kan göra, och det gör man med hjälp av digitaliseringsinfrastruktur, och så att säga, det är vad vi vill visa. Och vi är så pass så att säga bold, eller hur säger man? Järva, att vi säger att vi ska visa en blueprint till företag. Och vi har några företag som är inom diskutera med oss, men vi vill jättegärna ha fler företag. Så är det några som är intresserade av det här projektet, så vill vi jättegärna höra från er. Jag hade med mig lite kort också att dela ut. Och Visma ska vi sitta och prata med, där de så att säga är en av de stora faciliteterna inom affärssystem. Vi går vidare för att hålla tidsramen. Vilka är GBC? Och GBC står ju för Gunilla Bradley Center. Och Gunilla Bradley är en professor från KTH, där hon är ursprungligen faktiskt från Småland i Sverige, född och uppvuxen i Högsby. Och hon har varit en av de första inom digitaliseringsforskningen från Sverige. Hon har varit gästprofessor i Stanford University, som också är ett av just sen stora lärosätena inom framkanten av forskning inom digitalisering i Palo Alto. Och så hon är en klippa, en diamant, och ibland så tyvärr så har inte digitaliseringsforskningen inom Sverige har blivit promotat som många andra forskning kanske har blivit. Men däremot så är Gunilla väldigt känd utomlands och internationellt, och det är en ära att vi kunde ha vår forskningscenter namnet efter henne. Hon var med och invigde det med för detta IT-ministern och så vidare. Så vi är jätteglada att Gunilla är med och kommer att vara del av det här resan.
Och dessutom har vi andra forskare som sitter idag i centret och jobbar med just våra kärnfrågor. Hur digitalisering kan förbättra och skapa nya affärsmöjligheter, men även kunna ta fram bättre verktyg för att företagen helt enkelt ska bli mer konkurrenskraftiga och tjäna mer pengar. Och det finns mer att komma. Vår center får ju uppmärksamhet nu och vi får mejl och information från andra lärosäten som där de vill så att de knyta sig an på ett eller annat sätt. Och det är jättekul tycker vi. Men forskningen är inom digitalisering som grund och vi är öppna för att kunna samarbeta med andra. Men att ha digitalisering som vår kärnfokus. Och till sist så kontaktpersoner till centret är Dara Kaftor, John, jag och Siv. Där vi har olika utnämnda roller. Och där Derek står som huvudansvarig. Mm. Tack. Var jag snabb dunk? Och du var oerhört snabb. Jag har gott om tid till. Tack. Till nästa punkt. Du nämnde som om det var en händelse det här med big data. Mm. Och det är ju roligt. Ni är ju en av de parterna, GBC är ju en av de parterna som finns med i den här nya satsningen på big data på universitetet. Mm. Och det tycker jag är rätt spännande vad som händer när man börjar kliva förbi fakultetsgränserna på något sätt. För har vi alltså hela universitetet från hälsa och livsvetenskap via språkforskare och journalister och samhällsvetare och till hela det tekniska området som säger ja, vi har en gemensam utmaning i hur vi hanterar stora datamängder och vi samlas nu kring det här och det känns spännande därför att där tror jag att vi kommer att skapa just den här nyttan av att inte bara veta att ja, vi har en massa data som vi kanske skulle göra någonting av. Precis. Utan här hittar vi sätt att visualisera, att analysera, att förstå, att skapa mening och användbarhet. Precis. Så att för mig som medborgare så förhoppningsvis så blir det enklare för mig istället för svårare. Jag vet ju att du pratade i något läge om det här med min värmepumpen hemma i källaren till exempel då, va, som det är kurvor och grejer. Man måste ju nästan vara ingenjör för att kunna ändra hur den ska styra värmen. Med en intelligentare hantering så hoppas jag ju på att liksom kunna se en grön knapp i mobilen som jag bekräftar dess förslag på hur det ska ställa om sig baserat på vädret och SMHI och så vidare. Då kommer vi ju liksom i nyttig hantering och ska skapa mening av allt det här. Och det ska bli kul att jobba tillsammans med i det här som detsamma. I vårt samarbete. Mm, det ska bli jätteintressant. Mm. Och vi är precis i början. Och precis som du säger, det här med big data är jätteviktigt. Inte bara så att säga just nu för företaget, men också för hur vi ska kunna utvecklas och sätta normen i olika industrier. Mm. Sen tycker jag också att vi måste ta vara på den kompetens och den kunskap som har bildats inom olika industrier, speciellt i Sverige och via svenska företag. För att det är synd att inte använda den här kompetensen. För det finns många företag som inte sitter på de här detaljerna, big data och även den kompetens som har skapats från olika håll under många, många år. Och inte ta steget. Men jag ser att vi är på god väg. Inte bara genom våra initiativ, vad vi har så att säga tagit upp och diskuterat idag, men också andra aktörer som Vinnova och till och med regeringen som verkligen går in i det här och satsar. Så det ska bli jättekul. Du hade en bild där. Jag ska bara, kom ihåg hashtaggen Digitala veckan ifall ni vill kommentera det som ni upplever här i våra föreläsningar. Du nämnde digitaliserad innovationsprocess eller där ni skulle göra den här blueprinten. Mm. Vad var rubriken på den? Rubriken var hur digitalisering för nästa generations produktutvecklingsprocess. Just det, precis, bra. Så det, hur ser du kopplingen till det tyska initiativet med Industri 4.0 i det? Mm. För där pratar man ju om en digital transparens på något sätt genom hela flödet där. Kopplingen, alltså den är ju väldigt tydligt, men vad som är viktigt är att man ska kunna så att säga inte bara tänka på de verktyg som vi använder i vardagen, men också det som vi har använt, så att man tar vara på de, så ska jag säga, traditionella
arbetsgången, arbetsprocesserna. Mm. Mm. Och tänker på det här med att vi faktiskt konsumerar. Det är något som många företag inte fokuserar på, utan många företag fokuserar på att tillverka till lägsta pris, till högsta kvalitet i bästa fall. Mm. Men det man ska även tänka på, det jag var inne på just när vi pratade om den biten, det var det här med kundcentrerad produktutvecklingsprocess. Mm. Och där är det viktigt att företag verkligen ser hur konsumtionen av olika produkter, den beteendet har faktiskt förändrats. Yeah. Därför ska man så att säga ha produktutvecklingsprocesser baserat på det. Spännande. Tack så mycket. Tack själv. Tack.